Ja, Henrik, det blev avancemang till slut. Vad tänker du om den här matchen? Nej, jag är glad att vi gick vidare. Vi får ett lite turligt mål. Sen släpper vi in ett inlägg där vi inte har riktigt koll på motståndarlagets forwards. De testar oss i 90 minuter plus med den långa bollen, vilket vi inte hanterade mot Syrianska, men vi hanterade bättre idag. Inte 100% som jag vill ha det, men vi blev bättre på det. Mittbackarna uppe i duell och mittfältarna med och städar lite framför. Och jag tycker stundtals så har vi bra passningsspel och vi är nära ett par gånger. Gera har någon i ribban. Lalla har något skott som går tätt utanför. Och sen på målvakten. Och jag tror det är fler chanser som Jordan har ett i första. Där han skjuter och målvakten gör en bra räddning. Så att det är mycket som är positivt. Och jag sa det till grabbarna i omklädningsrummet här efter matchen. Att visa lite glädje. Det är så att vi har gått vidare i Svenska Cupen. Och vi är i en kvartsfinal. Det är inte alltid en enkel resa när du spelar de här cupmatcherna. En måste-match för oss idag att minst ta en poäng. Där Halmstad har allt att vinna och ingenting att förlora egentligen. Men jag tycker vi reder ut det ganska så bra, tycker jag. Hur upplever du de första 45 minuterna? Ja, nej, men första 45 tycker jag att vi gör det helt okej, tycker jag ändå. Alltså, vi har lite chanser, vi skapar lite lägen både i etablerat anfallsspel och i omställningsspelet. Så att de tycker jag är helt okej de första 45 minuterna. Sen är det ju så att motståndarna kommer alltid skapa chanser på något sätt eftersom det är det de jobbar ut efter. Och sen så är det upp till oss att försöka förhindra dem så bra vi bara kan. Jag kan inte komma ihåg att de har någon sån där jättehundraprocentig chans i första halvlek. Det är möjligt att jag har fel, men det kan jag inte komma ihåg i alla fall. Jag tycker i andra halvlek, ja, de lyfter likadant som de gjorde i första egentligen. De lyfter den långa bollen. De hade varit här i onsdag så tittat och de väljer att lägga den långa bollen. Men jag tycker att vi reder ut det ganska så bra ändå, bortsett från att vi släpper in nicken där och det blir lite spännande igen. Ni skapar ju en del chanser som du säger. Borde ni satt något av dem och dödat matchen lite tidigare kanske? Ja, men det är väl klart att det hade varit idealiskt att göra det. Men det är ju så också att grabbarna är ju inte i 100% i formen och det ska de inte vara heller. Så att det kommer sakta men säkert så kommer vi vara mer effektiva framför kassen också.